Sending out notes. Sending out notes to you. Sending out notes. Ja, det var... Båda var snabbare med kameran än med... Kan landa den. Du kan gå ner här. Ja. Men den såg kul ut. Vad ska jag göra? Hoppa ner. Tor, kan du göra det? Ja, yes. Men jag vet inte riktigt vad jag ska... Eller ska jag... Jaha, jag tänker nog man går ner i vattnet på dagen. Jag är redo att fånga den, eller vad? Du ska bara lyfta upp den på linjen. Ja. Annars byter vi. Men jag kan filma istället. Åh jäklar! Oj! Alltså.